Vad är det som händer? Så ja, då ska vi gå. Ja, så då så kör vi igång. Oj, hej Mattias! Hej syster. Hej. Du ser mina nya vingar? Ja, jag har inte sett dina. Jag vill inte gå in. Jag har några eld. Oj, vad coola. Okay, nej, men jag vill också ha Batman. Okej, okay. Coolt. Men det här är min nya YouTube-gubbe. Och annars skulle jag ha en miljard leksaker. För just nu har jag typ allting på min andra gubbe. Och förlåt att det blir så mycket mipsiri på kanalen. Men jag ska spela andra spel också. Men ja. Så. Då flyger vi iväg till playground och då ska vi pausa. Så här igen är vi. Och det finns många olika vingar. Yay! Det är typ bara jag typ. Jag vet inte riktigt, men det är typ bara jag som har gjort en video om Mip-serien just nu när den har uppdaterat. Alltså på svenska. Tror jag. Men det finns säkert någon innan mig, men alltså, ja. Va? Vad säger hon? Okej. Okay. Oj, titta! Oj, hon är väl jag gillar, hennes sparkcykel. Cykel. Jag har den på Mariona. Du. Så, ja. Kanske jag hörde Mattias säga vår edel. Jag letade efter honom, det var därför jag pausade. Ja, där är du, vänta. Ja, där är du! Jag såg dig. Varför... Så, kom hit. Var ska vi gå? Ja, vi kan gå runt. Ja? Ska vi gå till ditt hus? Okej då. Vi pausar. Så nu är vi hemma hos han och då ska vi in. Ja, så... Hur tror ni det är? Party, vanligt hus. Men det får ni reda på. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Partyhus! Med lite galna saker. Galniga saker. Ja. Jag kan inte uttala det. Men han har mycket som jag har mitt andra hus med. Alltså hans partyhus, partyrum är mycket större än mitt. Ja, här är mitt favoritrum av hela hans hus och här är mitt näst favorita rum. Alltså hans hus, han har ingen plats för hans hus. Ja, han har köpt allting. Ja, precis, jag borde allting. Ha en större. Men alltså alla andra kostar Robux. Han, oj. Varför sitter jag? Aha, jag ska värma mig. Va? Tog jag pizza? Aha, där har han två pizzor. Så ja. Jag tror det var allt för den här videon. Så goodbye video. Hej då.